klassiker del i ett videoblogg. Nummer ett av en serie på sju videobloggar. Det är bara psykedelisk. Upp med händerna. Vi sitter med en artist, va? Han heter med Prodder, va? Han kör med Sunga Sadion mitt på natten. Han är en agent. Han heter Night Prodder för att han proddar på natten. Och det är ett och två. Och ett, två, tre. På det fjärde gäller det. På det femte smäller. Night Prodder, vad har du gjort på den här kusten? Nummer ett, vad har du gjort på den här kusten igen? Jag kommer inte ihåg. Man över bordetsmedlingen. Man eller mus. Pisa och man. Jag är en man som älskar mos. Man eller mus. Absolut. Vad ska du göra? Sådana sådana. Musiker Elof och Benny. Om 15 minuter, en kvart, ni väntas på stora scenen. Oh shit. Fucking fuck it, daddy, I'm gonna take you.